får han bollen gratis här. Snor i bollen också. Det är bra gjort till Padiba. Padiba vänder, håller i, skjuter i mål. Som sagt, han är på gång. Han är i form. Padiba 1-0 GIF Sundsvall efter 20 minuter. Mera GIF Sundsvall. Raja lagts ut för en fristående Padiba. Som slår det perfekt. Och det är 2-0. Johan Eklund. Och hyfsat fri där hos Olander där borta. Där kommer han och nickar i mål. Han sätter pannan till och ser det reducerat. Han smög undan, backar någon steg. Såg inte Olander det? Nej, det gjorde han inte. Lundström imponeras allt mer av den där Lundström. Fram med bollen till Raja Laxo. Och där är bollen, nu träffar i mål. Johan Eklund. Allt stämmer. Raja Laxo fångar upp den här bollen. Stöter den kort för Sigurd Jonsson. In mot första, Padiba. Det smäller bara. 4-1. Bra Walker som hittar fram den där bollen till Eklund som kan lobba. Gör han det? Han lobbar. Han gör mål. Sen gör det. Han pekar och applåderar länge där nere åt det där lobbmålet. Eller ja, vad är det för något? En halvlobb i alla fall.